Tack. Lena Maria Gårdenäs. Känd från... Känd från Lena Maria Show. Du gick från Malmö. Ja. Du är på turné nu tillsammans med... Med Kellys. Kellys heter det. Och med två dansare. Ja. Och ni fick ställa in ett jobb för att ni skulle kunna få vara med här. Ja, måste tacka dem uppe i Åre. Åre. Ja. Mm. Tack Åre. Som lät oss boka av för att vi skulle få komma hit ikväll. Mm. Vad har du för hobbies? Vad jag har för hobbies? Godis, Coca-Cola, Tyres Godis. Nej, jag hade några frågor här som jag tänkte du skulle svara på. Det är de som har varit så hemliga. Ja, just det. Har du haft sjukdom i maget, tarmar, lever, bukspottkörtel körtel eller annat? Hörru du, det här va? Ja, har du haft lungsotgifter i fallande sjukdom? Nej, men det där första har jag. Ja, det har första du. Har sjukdom i magen, ja. Ja. Mm. Och fallande sjuka har jag sent på lördag kväll. Har ni haft prostatabesvär? Inte jag, men i den närmaste bekantskapsgränsen finns det. Lider ni av nervositet, sömnlöshet och alkoholbesvär? Sluta. Nästa fråga är: har ni för avsikt att resa till osiviliserade trakter eller områden där krig och uppror pågår? Ja, jag ska hem till Hallonbergen senare. Har ni haft åderbråck i perifera kärlsystemet? Var ligger perifera? Var ligger det till lätt snus? Ja, sista frågan. Nej, det är inte perifera, det är alltså längst ut alltså. Perifert är långt bort. Ditt yttersta kärlsystem här alltså. Det... Alltså kärlsystem? Ja, vad trodde jag du? Jag tyckte jag sa det. Anser ni er fullt frisk och arbetsför? Ja. Ja, i så fall får du sjunga en låt till senare i programmet. Och tack så mycket. Jag ska passa på och presentera en tv-debutant som jag hann före dig med att presentera, för ni brukar också köra med nya ansikten.